Ja, dann schaut mal. Lönnsparkur, sista rundan. Out of pro. Hur ska jag kniva med din jävel? Tänk på, du måste inte ladda om efter varje gång du har skjutit. Jag vet, en vana. Höger. Jag är dålig! Det är de andra vapnet. Det är de. The ace! The ace! The ace!